Logosol D1001. En stabil maskin för övergrova stockar med fokus på hög driftsäkerhet och enkelt ägande. Sågverkets stilrena design präglas av konstruktionen med få detaljer där varje komponent har en påkostad precision och där delarna har flera funktioner. Sågverkets robusta formspråk imponerar och stabiliteten känns så fort du tar i sågverket. De bärande delarna är gjorda av stålrör som ger den stumhet som krävs för att såga effektivt. Såghuvudet är mycket starkt och vridstyvt för att klara riktigt hård bandspänning utan att inställningarna påverkas det minsta. Det är en förutsättning för att kunna såga snabbt och rakt. Detta är en egenskap där B1001 verkligen tål att jämföras med andra sågverk. Som för alla Logosols bandsågverk har bandhjulen fläktvingar och är tillverkade av en aluminiumlegering för att få ned vikten. Det ger snabba start och stopp av sågbladet. Fläktarna blåser ut spånet med stor kraft, så det är alltid rent och snyggt under kåpan. Det är viktigt för att det ska gå snabbt när du byter band. Fläktarna förhindrar också att det fastnar spån på bladet, men framförallt så kyler det sågbladet. Det ökar dess prestanda och livslängd. Förutom luftkylning har sågbladet också automatisk vattenkylning. B1001 med Smart Set är en kraftfull kombination som gör sågningen enkel för dig som användare. Även om det egentligen är avancerat har vi satt enkelheten i fokus och gett systemet precis det du behöver utan att göra det onödigt komplicerat. Det efterliknar manuell sågning, fast automatiskt och med datorstöd. Vi har lång erfarenhet av sågning och vet vilka funktioner som hjälper dig att få ett bra resultat och spara tid. Du sköter allt med en joystick och några få knappar. Den inbyggda datorn styr sedan såghuvudets rörelser med mjuka starter och stopp och med stor precision. Sågsnitten kan ställas steglöst eller med två förinställda mått som du själv snabbt kan välja att ställa in. Systemet minns var du sågade sist och kompenserar alltid för sågsnittet, så det behöver du inte tänka på. Det enda du behöver göra är att trycka på inställt mått och dra i joysticken, så ställer den in exakt rätt. Det fungerar oavsett om du lyfter bort de sågade brädorna eller om du låter dem ligga kvar, så det behöver du inte heller tänka på. Såghastigheten är steglös och som hjälp har du även en fartbegränsare som kan vara bekväm att använda. När du sågar är det av stor betydelse att arbetet med timmerstockarna fungerar smidigt och säkert. Den manuella stockhanteringen på B1001 är lika enkel som genial. Stöden för stocken kan placeras i olika höjder beroende på hur stor stock du sågar. Tack vare att de är helt lösa är de väldigt smidiga att ställa in. Och det är lika lätt att ta bort dem helt när du ska såga sista brädan. Stockspännaren är en riktigt smart dubbel excenter. Den yttre excentern ställer avståndet till stocken och den inre sätter press på ämnet och låser, utan att skada veden. Den är snabb och den håller stockar, block och även den sista brädan säkert på plats under sågningen. Sågverket är konstruerat för att kunna lasta stockar från båda sidorna. Stockstöden kan flyttas över till motsatta sidan av stockbädden så att pålastningen kan utföras säkert. Både stockspännaren och stockstödet är patenterade lösningar som tagits fram utifrån vad vi lärt oss av sågning ute i verkligheten. Vi har gjort stockhanteringen precis som vi ville ha den, så det kommer sannolikt att fungera riktigt bra för dig också. Vi på Logosol tar hand om våra kunder med obegränsad telefonsupport och med generös garanti.
Enogosol B1001 har du en pålitlig maskin som sågar väldigt snabbt och fint och som är konstruerad och dimensionerad för yrkesmässig användning.